Okej, välkommen till de två sista avsnitten av Lego Star Wars som blivit saga. Om det ens blir två. Jag vet inte ännu. Jag känner för att vara den här filmen. Hur mycket pengar har jag? Jag måste slå på alla de här. Även om det här kommer bli helt onödigt. Okej, vi ska tydligen köra en del uppdrag som finns i... Det sista rummet, det som ligger längst bort i hela det här spelet, om jag ska vara helt ärlig. Jag vet, det här väsnas, men jag ska inte kriga här inne egentligen. Det jag vill är att bygga upp den här grejen, vilket jag behöver 20 goldbricks för. Och det gör att min serie blir färdig efter 4 jävla år. Det var inte dig jag skulle skjuta. Förlåt. Ni kanske hör något rap där borta. Här är den hemska Jabba the Hutt. Det här är Bounty Hunter Missions. De här uppdragen kommer slå alla extras. Det är inte ens tillgängligt i Missions. Jag kommer köra de här. Jag kommer förmodligen klippa förbi alla intron och outron. För alla outron är precis likadana och intro innehåller copyright-skyddad musik. Så ni får bara se när jag springer igenom banorna. Och så ska man hitta de här personerna som visas på skärmen. Och första uppdraget är med Qui-Gon Jinn. Vi har 6 stycken Bounty Hunters tillgängliga. Alltså den här roboten slår riktigt dåligt. Jag ska säga, om ju närmare man kommer, desto tydligare visas karaktär man söker längst ner på skärmen. Om ni kanske ser honom nu. Qui-Gon Jinn ska vara det här rummet någonstans. De här droiderna tar aldrig slut. Och här står han. Perfekt. Det är också olika banor. Och det går liksom... Det är inte riktigt kronolog... Inte helt kronologisk ordning banorna går i. Det är inte alla banor heller. Men det blir lite kronologisk med episoden till en början. Men... nu pingar min telefon. Jag vet inte riktigt hur jag ska förklara detta. Med kronologi och sånt. Bryr inte om det där, snälla. Bryr inte om det. Nu ska vi fokusera på... Var är drottningen? Whoops. Jag har inte den knapp. För övrigt, av alla dessa 6 Bounty Hunters är Boba Fett den enda av dem som kan flyga. Hon hade kunnat vara innanför där, för alla kan kasta såna här och springa sönder. Men hon är precis här. Okej, ni kanske fattar det nu. Banorna går inte i kronologisk ordning här. Och nu söker vi Jar Jar Binks. Ja, varför inte bakom den här? När det ändå är järn på den ena motorn. Eller thrusten, vad man ska kalla den. Jättelätt! Här står han. Okej, 4LOM, du ska i alla fall klara dig undan de här. Nu redan på film 2. Power-up kommer inte behövas ändå. Jag vet inte om jag har visat detta också, men 4LOM och IG-88, den här roboten, de kan också trycka på såna här droid panels. Och Mace Windu är precis efter första knappen. Ja, jag var helt rätt karaktär. Nu ska vi flyga över. Det tog bara 8 sekunder för det här.
Var kom du ifrån? Herregud, de spanas från ingenstans de här. Och eftersom det här är Bounty Hunter Mission så kan alla trycka på de här knapparna. Eller de trycker inte på knapparna, de vinkar åt kameran. Nu är vi på film 3. Uh-oh. Varför är ni spawners här egentligen? Eller inte ni, droiden är inte spawners. Det finns, de spanar helt från ingenstans i, på tv-spel. På iOS så gör de inte det. iOS finns på Android med, tror jag. Men helvete, når du inte ens? Jag blir så galen på de här droiderna. Där dog han. Ninjan. Alltså, Dengar tror jag inte skulle vara en ninja i riktiga Star Wars egentligen. Men det var bara det lättaste att göra någon på den här tiden. Men ajajaj, det här är så himla... De här liven är så himla sega. Känsliga. Han är längst bort här. Den höghövde. Okej. I den riktiga banan så var det force man behövde. Men eftersom ingen har force av de här så behöver man skjuta dem. Det löser Greedo åt oss. Jävlar, var det mycket. Samma här. Där måste man också skjuta dem. Jag gillar verkligen IG:s röster. Hoppsan, det var inte så jag menade. Varför flyger han inte upp? Nej, just det. Boba Fett, vi behöver din hjälp. Nej, han var precis där. Det är en massa snubbar som distraherar dem där nere. Allihop. Boba, kom! Men helvete! Varför kom du där igen? Boba, snälla! Du är den enda som kan flyga, vi behöver din hjälp. Jag menar inte dig, for loam. Det här tar tid. Det är så himla högt ju när han flyger. Ja, den sista levande rebellsoldaten var i alla fall här efter att ha förlorat hela sin trupp. Nu är vi i ruinerna. Jag har faktiskt inte spelat mycket med den här musiken på min iPad eller min telefon på väldigt länge. Så jag har inte hört musiken på väldigt länge. Så det är därför jag känner lite nostalgi här. Jag brukar lyssna på elektronisk musik när jag spelade på iPad och sånt. Så ifall någon som undrar. Check, där är du. Herregud. Det här är det svåraste hoppet. Man måste göra dubbelhopp för att komma upp hit. Vem kan hoppa högst i det här gänget? I alla fall inte for low man. Hoppsan, kan AJT göra det här? De där klonerna vägrade åka upp hit. Oh! Du lyckades! Det låter som att det är liksom fotbollspublik som låter i bakgrunden av den här låten. Wow! Alltså den enda fienden som fanns i den här banan var ju General Grievous, men han är ju bara en.
Och nu har de lagt till en massa såna här robotar istället för bodyguards. Och egentligen hade ju Boba Fett kunnat flyga över här. Men så har de lagt till en minimerad sån här plattform extra. Ifall man skulle vilja vara vem som helst för att hoppa på den här. Men jag, som mest gillar jag Boba Fett i det här gänget. Men jag vill inte alltid vara honom. Och Cody står här och väntar på oss alla. Eller någon av oss alla. Vilket gör att vårt uppdrag blir slutfört. Och nu har vi nått hälften av hela de här uppdragen. Nej, jag är lite fel där. Nu pratar med en fel där bakom också, det är sört. Säg något. 50 kronor bara. Hej.